upp. Och det ska vi göra med sommarens absolut okrönte kung. Allt han tar i blir fantastiskt, helt otroligt och helt underbart. Plattan heter Mazarin. Den finns nog i de flesta svenska hem. Och de flesta svenskar har varit och tittat på honom i sommaren. Det är dags att ta oss på en promenad genom stan. Staden vi pratar om är Halmstad. Artisten naturligtvis välkommen, Per Gessle. Tisdagsnatt, en klarblå natt i månens sken. Hon var på väg mot en taxi hem, men jag tog min natt och tollade fram en skatt i en promenad genom stan. Men vad behöver man mer än att lugnt ta del av allt som sker på promenad? Kärleken vid ett moln av hägg. Hon sa här skiljs vår väg. Fingertoppar som rörde varann var allt vi hann innan hon försvann på promenad genom stan. På promenad genom stan. Tillsammans med sitt band. Tack Per.